Här, i Hagalunds gymnastikhall, tillbringar jag över 30 timmar i veckan. Jag själv tränar 8-9 gånger om veckan, både före och efter skolan. Jag tränar alla dagar förutom söndagar, medan vissa dagar tränar jag 2 gånger. Kvällsträningarna är cirka 4 timmar långa och ibland även längre, medan morgonträningarna är ungefär 1,5 timme långa. Jag är även tränare ibland. Då tränar jag yngre gymnaster som inte tränat så länge. Jag tränar redskapsgymnastik för att jag tycker det är roligt och för att jag vill bli bäst. Mitt mål är att komma till VM och de olympiska spelen. Huvudmålen är olympiska spelen 2020 och 2024. Olympiska spelen i Rio de Janeiro 2016 skulle jag vilja komma till, men utan några höga förväntningar. Dit skulle jag vilja åka för att få erfarenhet och göra en bra tävling. Vägen till toppen är tuff och man måste jobba mycket och hårt om man vill lyckas. Man måste på riktigt vilja bli bäst och ha en tränare som kan hjälpa. Jag, tillsammans med min tränare, har bestämt oss för att komma hela vägen till toppen och nå våra drömmar. Oh, yeah.